Ja, jag sitter alltså här med Fredrik och Oskar från Hammerfall. So far, hur har det varit på festivalen? Har ni haft det trevligt? Vi har ätit. Ja, vi har käkat och det var helt... Ja, det var gott. Det är allt vi har hunnit med, faktiskt. Jag har inte sett något på anden. Får man fråga vad herrarna åt? Gyros... Tallrik. Med något annat också, ja. Och thai-mat med och en våffla till dessert. Trevligt, trevligt, trevligt. Jag rekommenderar ju starkt Vokad älg. Ni spelar imorgon. Vad kan vi förvänta oss av er? Det man hade Hammerfall, va? Det är lite muskler där. Va? Jag vill fråga och svara på det där, för att det är ju ingenting vi gör egentligen, som folk förväntar sig olika saker, och det är baserat på det som de bedömer spelningen. Så att vi försöker alltid leverera det bästa gigget vi kan. Vi har pyro och skit och en ny scenshow som vi inte hade på turnén, som vi bara har haft två gånger innan, tror jag, i år. Till Sweden Rock som har alltid med sig lite extra muskler. Ja, vi skulle få lite extra bomber, hörde jag Jonas sa någonting om. Sweden Rock-besökarna kan alltså förvänta sig något lite extra kanske från Hammerfall imorgon kväll? Ja, kan de förvänta sig 90 minuter, vilket vi inte har lirat än med det här, så att, det blir roligt. Jag tänker själv stå där och bevittna spelningen och hoppas på kanonröj. Är det, hur ofta har ni spelat på Sweden Rock? Ni har varit där förut, vet jag, men fem gånger. Fem gånger. Ja. Vi brukar åka hit på semester och liksom hänga på festivalen också när vi inte lirar. Det har hänt rätt många. Jag tror att jag har missat två år under 2000-talet bara. Die hard, Sweden Rock-fan alltså. Det är kul som fan att vara här. Det är en jävla bra festival med mycket gammalt och med en ganska fräsch blandning ändå. Så att många favoriter. Jag menar, spelar man 80-tals heavy metal så har man ju liksom sina favoriter ganska såklart för sig. Så att det är en bra festival. Jag heter Fredrik, att du är ju lite nygammal i bandet. Nu börjar du nästan bli gammal i bandet igen, men... Två år. Jävligt roligt att vara tillbaka. Tvååring i alla fall. Nej, det är skitkul att vara tillbaka. Så att, men nu känner jag mig ganska så inne i kläderna. Några sista... ord från Hammerfall så här på kvällsstunden. Ja, vad säger du Fredrik? det här kan du bättre än jag kan. ja, det kan jag väl kanske. Fast slutord är väl egentligen ditt bord, Fredrik. Jag vill ha några starka ord från Fredrik här nu. Slutord är väl kanske min del, men du är väl ändå bättre på att ta sista ordet. Ja, jag är väl det. Jag säger det rakt ut. Inga, utan krusruller. Jag säger det bara. Hej då! Hej då!